egentligen var det en kille som kom igen, en kund. Jag känner honom egentligen inte. Han berättade att han sett en björn och jag berättade att jag var i Kanada och själv skjuter björn men aldrig fått se någon i Sverige. Så jag tjatade lite på honom om jag skulle få följa med honom. Och då ringde han en dag att han hade sett en björn på höger flera gånger. Om de hade slagit någonting där eller så att ja, jag slängde mig bara i bilen och körde iväg. Och ja, vi satt kanske en halvtimme. Det kommer fram en stor björn på 40-50 meter och var i det där, ja men var nog, ja någonting var det som låg där. Det var ju där han brukade vara. Och vi låg mitt på Tuggebrun, sten som. Och så hade vi legat där en liten stund och hörde hur det brakade. Då kommer en hona unge. Och de gick ner och var på väg mot han, men då fick de ju se han. Så då blev ungen rädd, vet du, och honan också. För om det inte är hans unge så då bit han ju ihjäl den så att honan ska bli dräkt igen. Och så drog de iväg en bit om och så kom en hane till, en stor rackare. Och då stod de här hanarna och tittade på varandra och tänkte, nu blir det något bråk. Men nej, han valde att följa efter honan bort över längs hugget. Och så vi kikade ner igen på den björn som, ja, vi hade dem innan 40-50 meter, alla de här fem björnarna. Då kom en hona till dit och så, ja då går de runt och parar sig in. Ja, men säkert en timme där framför oss då. Det där måste ha varit helt fantastiskt att få se. Ja, men det var ju helt sanslöst. Alltså, man får se hur björnar som paras inom 50 meter alltså, i så lång tid. Och vi hade så otroligt bra vind, för vi låg mitt på tygge på bredvid en sten. Alltså, vi hade ju en par hundra meter, minst kanske 500 till bilen. Så att, men det var ju, nej, det var inte obehagligt på något sätt, utan de var ju upptagna med sitt. Vi hörde Anders Lundström i Umeå och jag heter Mikael Moilanen.